Jag är ganska pessimistisk tyvärr. Jag tror ju att i det närmaste kommer det här normaliseras på något sätt också. Nu har ju politiska partier, samtliga skulle jag vilja säga, har ju börjat vakna till och det görs åtgärder hela tiden, men vi har ju ramlat efter i decennier dessvärre. Hur påverkas ni i polisen av de kriminellas utbredning? Ja, men det är ju ett ständigt arbete så att säga. Vi tjatar ju alltid om att få fler resurser och det behövs verkligen. Vi gör verkligen det bästa vi kan hela tiden och som nu vi har jobbat nästan natt och dag och som sagt vi har egna områden att ta hand om och så fort det blir något så förskjuts ju resurserna också. Men vi behöver den här synligheten, vi behöver jobba på många olika plan. Så att det är svårjobbat. Hur ser du på risken nu för ytterligare skjutningar som en hämndaktion på det som har hänt? Ja, i det specifika fallet så som sagt, jag vill aldrig spekulera, men det är ju, för oss poliser så framstår det ju som självklart att det är en oändlig spiral av våld det här som är väldigt, väldigt svår att bryta. Så ja, jag förväntar mig både fler mordförsök och mord.